Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom derivaten av potensfunktioner. Innan jag går igenom eller härleder den på något sätt så jag ska bara berätta att det liknar väldigt mycket med den här derivaten av polynomfunktion. Det är bara det, det liknar väldigt mycket. Men kom ihåg att en potensfunktion ser så här, y är lika med C multiplicerar med x upphöjt till a. Det är den som vi skulle leta efter. Eller f av x är lika med c multiplicerar med x upphöjt till a. I er bok så har de berättat om roten ur x och x 1 dividerat med x eller x upphöjt till negativ 1. Så jag ska gå igenom dem också genom att använda den här nu då, definitionen av derivatan. Så ska vi titta. Så f av x så har vi, jag skriver ändå att vi har c multiplicerat med roten ur x. Det vill säga vi har c multiplicerat med x upphöjt till en halv. Som vi ser där. Så enligt derivatan så derivatans definitionen så vi måste ha f av a plus h. Eller x plus h skulle jag säga. Så har vi c multiplicerat med x plus h upphöjt till en halv. Så om vi ska göra den här nu då så har vi f prim av x är lika med limes av c multiplicerar med x är därmed h upphöjt till en halv. Så det där med c multiplicerar med x upphöjt till en halv. Så det blir därmed med h. När h närmar sig 0. Om vi ska uttrycka den här upphöjt till en halv till en radikand. Alltså roten ur. Så har vi c multiplicerat med x är därmed h. Nej, roten ur ska det vara. Nej. Sorry. Roten ur. Så det är med c multiplicerat med roten ur x. Det blir därav med h. När h närmar sig 0. Som du kan se här nu då. Jag har 2 med roten ur. Det är inte så lätt att ta bort den. Men man kan göra den genom att göra med multiplicera den med sin konjugat. Så vi har c multiplicerat med x är därmed h. Konjugat betyder att det är exakt samma uttryck förutom att de har olika tecken. Så har vi c multiplicerat med roten ur x. Så har vi subtraktion där. Har vi addition där istället. Så har vi, det måste vara förtäljaren och nämnaren. Varför det? Därför det ska vara 1 hela tiden. Alltså identitet 1 är jätte flexibelt. Så därför om jag ska stryka allt den här blir 1 så det går jag tillbaka på den här. Och konjugat det vet du redan att om den är konjugata så tar man bara kvadrat på den så har vi c upphöjt till 2. Nej det blir, ja jag skriver igen. X är därmed h upphöjt till 2. Hela den där. Så tar jag med c upphöjt till 2 multiplicerar med x upphöjt till 2. Men här har vi redan nu då c. H multiplicerar med c. X är därmed h. Är därmed c roten ur x. Då de tar varandra. Så har vi, när h närmar sig 0, ska jag skriva här uppe, så har vi limes
av C och på ytterligare 2 så har vi X och därmed H så tar vi med C och på ytterligare 2 X dividerat med H C X och därmed H och därmed C ruten över x. När h närmar sig 0. Om jag ska faktorisera c, eller inte faktorisera kanske. Om jag ska multiplicera in c så ser det här nu då. C upphöjt till 2x och därmed c upphöjt till 2. H subtraherar med C upphöjt till 2 X. Dividerat med. Om vi faktoriserar C där nu så har vi CH. Multiplicerar med roten ur X och därmed H. Och därmed roten ur X. Så ser du att den här är 0. Ser du att den här är 1. Så den här är bara C kvar. C. När H närmar sig 0. Limes fortfarande där. Så har vi roten ur X. Och därmed H. Och därmed roten ur X. När H närmar sig 0. Så när H närmar sig 0. Vi skriver här då. När hon närmar sig 0 så ser du att vi har C, roten ur X, och därmed roten ur X. Eller C dividerar med 2, roten ur X. Eller C dividerar med 2, eller en halv C, multiplicerar med X upphöjt till negativ en halv. Det kan du skriva också. Så vad har hänt nu då? Om vi tänker på den första så hade vi, så har vi subtraherat 1 där. Så om jag skulle titta här nu då. Jag tar en annan. Om jag har f av x nu då är lika med c multiplicerar med x upphöjt till en halv. Med tanke på det här är vår n på något sätt så har vi en halv multiplicerar med c multiplicerar med x upphöjt till en halv subtraherar med 1. Det gjorde vi förra gången med den här regeln då. Är det den som jag gjorde här nu? Så har jag c dividerar med 2 multiplicerar med x upphöjt till negativ en halv istället. F prim x. F prim x. Så om man definierar nu då så har ni f av x är lika med c multiplicerar med x upphöjt till a. Så får vi f prim av x är lika med c multiplicerar med a. Multiplicerar med x upphöjt till a minus 1. Den här är jätteviktigt att ni måste kunna. Nästan exakt lika som den som vi hade innan. Okej, så om vi tar några exempel nu då. Har vi så här. Vad har jag nu? F av x är lika med n dividerat med x. Eller den är x subtraherat med 1. Så har vi f prim av x är lika med. Då har vi negativ 1 multiplicerat med x upphöjt till negativ 1 minus 1. Det vill säga negativ x upphöjt till negativ 2. Skriver man det utan negativ, vad heter det? Negativ exponent så har vi negativ
1 dividerar med x upphöjt till 2. Ni har några exempel här i boken också. Till exempel i A där i 23-28 där vi y är lika med x upphöjt till 5 och därmed x upphöjt till 3,5 där. Så har vi i prim då är 5x upphöjt till 5 så tar vi med 1 och därmed 3,5 multiplicerar med x upphöjt till 3,5 så tar vi med 1. Så har vi 5x upphöjt till 4 och därmed 3,5 multiplicerar med x upphöjt till 1,5. Vill ni skriva den på radikans med ruten urtecken så det får ni väl. 3,5 multiplicerar med ruten ur x. Det går bra att göra det också. Så vi tittar på några exempel till. Till exempel b är en, vad heter den? 23-28 så har vi y är lika med 6 ruten ur x. Eller vi kan skriva upp där 6 multiplicerar med x upphöjt till 1,5. Så y prim på den är 6 multiplicerar med 1,5. Enligt där definitionen där. 1,5 multiplicerar med x upphöjt till 1,5. Subtraherar med 1. Så får vi 3 multiplicerar med x upphöjt till negativ 1,5. Så får vi 3 dividerat med x upphöjt till 1,5 eller 3 dividerat med ruten ur x. Många lärare tycker inte om att ni skriver i negativa exponenter, så var noga med det kanske. Det beror på vilken lärare ni har. Men konsensus, alltså den som överenskommelse, är man ska skriva den utan negativa exponent. Okej? Okay? Exponenter. Y är lika med 4 dividerat med x upphöjt till 3. Omvandlar vi den så har vi 4 multiplicerar x upphöjt till negativ 3. Så y prim är lika med 4 multiplicerar med negativ 3. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 3. Subtraherar med 1. Så har vi negativ 12. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 4. Eller negativ 12 dividerar med x upphöjt till positiv 4. Ska vi titta några till. Bestäm ekvationen för tangenten till kurvan. Så har vi först y. Är lika med ruten ur x. Där punkten x är lika med 4. Så vi måste leta efter. Och den här kan vi omvandla x upphöjt till 1,5. Så får vi y prim är lika med 1,5. Det plus här med x upphöjt till 1,5 så tar jag med 1. Det vill säga vi får y är lika med 1,5. Det plus här med x upphöjt till negativ 1,5. Eller som vi har sagt 1,5. Nej, i-prim det. Det här är i-prim. Är lika med 1,5 multiplicerar med 1 dividerar med x. Ruten ur x. Förenklar vi ännu till så har vi 1 dividerat med 2 ruten ur x. Det är i-prim. Vad vill de? Vi skulle leta efter bestäm ekvationen. Tangenten är hela tiden så här, y är lika med kx plus m. K vet vi redan, den här är vårt k, men vi måste leta efter när x är lika med 4, så k, eller y prim är lika med 1 dividerat med 2, ruten ur 4, så har vi en fjärdedel. Så vårt k är en fjärdedel. Vi måste leta efter y också, så har vi y här, den här y här. Därför vi har x ju. Så har vi, om jag skriver det, y är lika med ruten ur 4. Så
Så här är jag 2. Så här är jag. En koordinat här är 4 och 2. Nu ska vi titta på använda den här ekvationen. Så har vi 2 är lika med. En fjärdedel multiplicerar med 4 och delar med 1. Så har vi 1. 1 ju. Och delat med 1 är lika med 2. Så tar vi båda led med 1 så har vi m är lika med 1. Nu då, vi är redo. Y är lika med en fjärdedel. X. Och delat med 1. Varför skriver jag en halv? En fjärdedel ska det vara. Så. Vill ni förläng den här med 4, förläng den med 4, så kan ni skriva på det här sättet också. Y är lika med x adderat med 4, dividerat med 4. Det kan ni göra på det sättet också. Finns det mer som ni kan göra? Tror inte det. Okej. Okay. Jag hoppas att ni lärde lite i alla fall i den här. Och jag går igenom alla uppgifterna i boken.